det första vi ska kika på här, det handlar om API-nycklar. Mats nämnde det tidigare och det är relativt vanligt att om ni går ut och ska konsumera ett API så är det väldigt sällan ni bara får fritt tillgång till det här API-t. Det finns den typen av API också som är helt öppna som ni kan använda er av. Men i väldigt många fall så behöver ni som utvecklare registrera er på en registreringssida kopplat till det här API-et och generera vad man kallar en API-nyckel. Och det här är då en nyckel som vi behöver skicka med våra anrop när vi ska hämta en resurs. Även om vi ska läsa den kanske, framförallt kanske vi också behöver det om vi ska skriva, men det viktiga här är att den här API-nyckeln, det heter nyckel, i vissa fall så används det som en säkerhet också, att kontrollera att en användare har rätt att läsa den här datan. Till viss del så kan man ju säga att det är rätt eftersom användaren har behövt registrera sig och hämta ut den här API-nyckeln, men ni ska undvika att tänka på API-nyckeln som någonting som har med säkerhet att göra. Vi har andra metoder för det här. Utan API-nyckeln hamnar mest om att kunna kontrollera någorlunda klienten och se att den här klienten inte, till exempel då som Mats var inne på, gör alldeles för många anrop. Det är inte helt ovanligt att man sitter och testar mot ett API och så råkar man hamna i någon while loop som sprutar iväg tiotusentals anrop mot det här stackars API-et. Och det är klart att om det där ligger på Amazon Web Services och snurrar och den som har skrivit det här API-et betala per anrop som inte är helt ovanligt eller processortid eller vad det kan tänkas vara, då blir man inte så glad när det är någon Jöns som skriver sån kod som bara i princip ligger och tar alla resurser på det här API-et och kostar massa pengar. Och då är de här API-nycklarna ganska vettiga att man har en sån. Och det, kort och gott så handlar det om att ni skapar en tabell. Kanske är den kopplad till användare om vi har användare i systemet. Kanske till och med ligger på användaren om det är som så att användaren bara kan skapa en nyckel. Nu tycker jag inte att det kanske är det lämpligaste, utan i många fall vill man kanske som att ens användare i applikationen kan skapa flera API-nycklar. Man kanske väljer att jobba med tre olika applikationer mot ett API. Ja, då är kanske det är naturligt att man skapar tre olika API-nycklar, en för varje applikation. För då kan man ju ha att varje applikation till exempel då får göra x antal anrop per minut eller vad det kan tänkas vara. Men undvik att se dem som säkerhet. Och det handlar om att i vissa fall så kommer den här API-nyckeln kanske att läcka publik. Det kanske är som så att i vissa fall att en klient ska jobba rakt emot det här API-et. Och då kanske det är som så att den här API-nyckeln kommer att följa med upp till klienten till exempel. Så att se dem inte som att de är hemliga på något sätt, utan att de är till för att skapa någorlunda ordning i kaoset. Har vi då... Man ska väl vara rädd om de här? Och inte liksom vara för publik med dem när man väl har kommit över en nyckel. Ja, givetvis är det så att ni ska ju liksom inte kanske sprida dem. Ni kanske inte ska se till att checka in dem i... Ni vet ju, ni har ju använt lite API-nycklar i chatten till exempel. Fick ni en API-nyckel kan vi säga det när vi skrev den här chattapplikationen. Och då bör man ju undvika kanske att checka in dem direkt i sin källkod. Speciellt om källkoden är publik, för då hittar man ju de här API-nycklarna. Det som händer i praktiken är att någon annan applikation börjar använda er API-nyckel, och om de då börjar missbruka det här och göra alldeles för många anrop, då kommer det ju att ta på er quota och det kanske är er applikation som blir avstängd. Så att man ska ju givetvis vara lite försiktig med dem där. Och misstänker man att den har kommit bort, ja då går ni in i admingränssnittet, genererar en ny API-nyckel och så kopplar ni den API-nyckeln till er applikation istället. Och det betyder att när ni skriver API så kan ni också implementera den här typen av funktionalitet. Men mycket av det handlar om monitorering av olika slag, för det är ganska, alltså, har ni ett publikt API som många börjar använda, så är det givetvis också lite trevligt att se vilka är era kunder på något sätt. Det kan ju vara att ni har någon form av affärsmodell på sikt som betyder att ni skulle kunna
för att få använda det här API:et så behöver man signa upp på ett nyhetsbrev och så får man lite information. Dels kanske om när API:et uppdateras, så kommer ni med till det här strax. Men det skulle också kunna vara att ni kan sälja kring tjänster eller vad det kan tänkas vara. Så det kanske finns en anledning till att ni vill bygga upp ett utvecklarcommunity kring ett API och inte ha det helt öppet. Prestanda är ju ett skäl. Jag menar, har ni ett stort API så kan ni nog inte drifta det på en Raspberry Pi på hemmanätverket, utan ni kanske måste lägga upp det här på någon webbservice som ni betalar för, och då är det ju ganska vettigt att ni kan se till att hålla ner antalet anrop. Det första steget om man vill hålla ner antalet anrop, det är ju helt enkelt i sin dokumentation och skriva rakt upp tydligt. Hur får man använda det här? Ja, men ni får bara göra ett anrop per minut. Jaha. Då kommer det ju visa sig att 90%, 95% av alla utvecklare som använder ett API kommer ju att följa de här riktlinjerna ni har skrivit. Men finns det ju dels de som kanske vill bryta mot det och missbruka det här på något sätt. Och så finns det framförallt de utvecklarna som kommer att göra misstag. Och då är det ganska skönt att ha de här API-nycklarna på plats, så att om det missbrukas så kan man direkt bara stänga av trafiken för just den nyckeln. Har du råkat ut för det någon gång, Johan? Det har jag, va? Eller? Nej, det var det där som att det var... Det var ingen baktanke så. Alltså på, ja, jo det har vi. Ja, och herregud. Alltså när jag använder nycklar, ja, oj, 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 vad man har ställt till det för sig. Och gjort fel och gjort för mycket anrop asynkront. Och, ja. Ja, jag har gjort det framförallt när jag pratade med GitHubs API. Och det är väl några som använder GitHubs API eller GitHub överhuvudtaget. Så därför är de ju väldigt måna om att man inte gör för många där. Mm. Därför så måste man ju skriva sin kod på ett sånt sätt så att man inte råkar göra för många anrop. För det är tur det finns paket som kan hjälpa oss på det sättet. Både på klientskrivandet och kanske, om vi nu ska diskutera den här kursen då, på server-sidan också. Men det är en helt annan Vi kan gå fram till nästa slide. Vi börjar komma in på det här lite med rate limit, eftersom det är ett bra begrepp att känna till. Jag misstänker att Mats, vi kommer inte ha något krav på att implementera det här, men det här är en sån här fin grej man skulle kunna lägga till sitt API, till exempel om man speciellt vill göra det för produktion. Här är det ju samma sak, här ser vi de här x:en igen, va? Och det här indikerar på något sätt, när ni ser ett x-bindestreck sådär, så är det någonting man sätter i headen. Så det här är helt enkelt som så att servern kommunicerar mot klienten genom att sätta en header, en custom header, som är x-rate limit limit eller x-rate limit remaining, x-rate limit reset. Och vad det där indikerar, och ni kan se ett exempel på det där nere då, vad det här indikerar är helt enkelt att 60 där betyder att det är så här många anrop du har kvar att göra i en viss, inom en viss tidsrymd. Number of calls during the time slot. Precis, hur många får du göra? Totalt 60 får man göra på den här tiden vi har på oss, men... Och vi har redan nyckat 2 här nu, kan vi se då, så att det står 58 där. Sen, vilka... En liten grej bara här, så brukar också faktiskt oftast vara på det viset, eller alltid kanske till och med, att det här i sin tur gör den här förfrågan om rate limiten. Den belastar inte din rate limit. Precis, att man kan ställa en separat fråga. Och det är väl också som så att de här brukar ju flyga med i... varje respons från servern också. Va? Så att när servern svarar så läggs de här på via någon form av middleware, misstänker jag att man gör det enklast för sig att se till att lägga på de här och för varje förfrågan som kommer in hela tiden. Och då betyder det ju att man behöver hantera det här med någon form av tidsrymd, och den tidsrymden brukar kommuniceras som det sättet ni ser här i form av siffror, och det här är då helt enkelt antalet, vad är det, millisekunder sedan 1970, va? Nu ser den lite kort ut, kan jag tycka, men jag blev lite misstänksam. Jag har tagit den här för ett annat exempel, men det brukar i alla fall kommuniceras tider när man pratar om API och så brukar vi kommunicera det här, det som heter epoch eller POSIX-tid eller UNIX-tid brukar jag lite slarvigt säga. Och det är antalet millisekunder som har gått sedan den första i första 1970 klockan 00:00. Och
då är det ju upp till er helt enkelt att kontrollera. Dels så får man ju läsa på när man skriver sitt API och så får man göra en liten beräkning här. Hur min applikation här, om jag ska göra de här sakerna, vad kan jag beräkna att det här tar i tid? Ah, okej, det här visade sig att oj, jag kommer göra 200 anrop i normalfallet här på en och samma gång i princip. Då ser vi ju direkt att det där håller ju inte. Då får vi ju lägga till någon form av rate limit på oss själva. Alltså att vi ser till att inte göra allting på en gång utan vänta. Och det är väl där vi har vissa paket, Mats, till vår hjälp som man kan använda sig av. Du har väl provat ett antal, eller? Ja, det är väl framförallt ett som jag har fastnat för, bara för att jag lyckats konfigurera det en gång. Och då är det lätt att återanvända det. Så jag, när jag på klientsidan är behov av begränsat antalet anrop så brukar jag använda mig av ett paket som heter Bottleneck. Men det finns mängder. Och det handlar helt enkelt om att då kan ni ange ett antal parametrar där. Hur många anrop får jag göra mot det här API:et när jag skriver min kod också? Ja, och tidsintervallet emellan, ja. Lite sådana här grejer. Ja, det är väl främst de två sakerna. Och här ser vi, det finns en statuskod också, 429 too many requests. Så den bör ju ett API då returnera, alltså den bör ju generera den statuskoden om det är som så att ni, den som använder ett API når upp i den här rate limiten. Jag skulle vilja påstå det här, liksom, om vi nu tittar på webbapplikationer, då är det ju nästan ofelbart att man måste känna till liksom vad en 404 är. Och håller vi på med API och ska anropa dem, då måste man liksom i ryggmärgen känna igen på något sätt 429. Och sitter den inte det där nu så okej, vi kan väl pratas vidare. När ni börjar använda GitLab. Då när ni har använt ett gäng API, då kommer ni säkert att känna igen 429 på samma sätt som 404. Faktiskt. Och det kan ni säkert titta. Ni håller ju kanske på med den här realtidsapplikationen nu. Där anropar ni ju GitLabs API. Då kan ni ju titta vad ni får från den. Jag minns faktiskt inte vad jag har ställt in på API-erna. För det är ju jag som har ställt in det på serversidan där. Hur många anrop man får göra till API. Jag tror att man ställer det i admin-gränssnittet nämligen. Så att, jag minns inte hur det ser ut där, Mats. Får man den med sig? Jag kommer inte ihåg heller, jag har inte slagit i taket någon precis. Gång. Och vi kanske är ganska generösa där, nu är det är ju inte öppet för allmänheten, så det är ju bara ni studenter som har tillgång till den, så vi kan ju vara lite generösa i det fallet kanske. Men annars så, jag borde kanske sätta dit det bara för att det är kul. Sätta en liten rate limit där så vi ser om det är någon som slår i taket på det. Det är om rate limit, vi går vidare till nästa del här som är rätt så vettigt att känna till lite om, och det är det här med, som Mats var inne på då, med versionshantering. Det där måste vara felstavat. Ja, skitsamma. Det ser fel ut. Versionshantering av API:erna. Och det här är ju också en sån här sak som kan göras på lite olika sätt. Tittar vi då på kanske det mest klassiska sättet, det här är väl det som jag vet att Twitter använder väl det och lite andra API:er, att man helt enkelt som Mats har krattat för i den här Express-applikationen väljer att kommunicera det här via ett versionsnummer i URL:en helt enkelt. Och vi ser exemplet där uppe då att getten har hamnat på fel rader där. Men ni ser att vi försöker göra en get mot api.example.com/v1products. Saken här nu som är viktig, det är ju att när ni har släppt ett API och folk har börjat använda ert API, då kan ni ju inte bara helt hux flux börja ändra på saker och ting och konstatera att nej, det ska inte heta products längre, det ska heta någonting annat, och så bara döper ni om det och så testar ni Postman, jajamän, fortsätter fungera, men då kommer ni ju att breaka en offentlig massa applikationer som är beroende av er. Så här behöver man ju liksom tänka till i flera led. Det finns ju saker man skulle kunna tänka sig att man kan uppdatera i en versionsnummer 1. Alltså att vi befinner oss i versionsnummer 1, användare håller på att jobba med det här API:et, så inser vi att och här, det här kan nog vara lite kontroversiellt, vi får se vad Mats tycker om det här, men så tänker vi oss att under products, det är väl inte helt otroligt att vi får ut kanske en entitet som heter product här. Vi tänker oss att det innehåller en titel, innehåller ett produkt-ID och det innehåller en beskrivning. Men så inser ni att det vore bra att ha en lagerstatus på den här produkten också. Då kan man ju diskutera här på version 1, skulle det vara okej att lägga till även lagerstatus
på det här produktobjektet. Det kommer ju inte att förändra API på något sätt. Det enda som händer är att användarna får ut mer data ut till klienten. Och har vi skrivit klienten på ett vettigt sätt så borde inte det där spela någon roll att det helt plötsligt är ett attribut till. Så länge det inte är någon som kanske har valt att loopa över alla attribut i det här JSON-objektet och skriva ut dem och ha någon, liksom att det första attributet det skriver jag ut som titel, det andra attributet skriver jag ut som beskrivning och det tredje attributet det var ID:t. Och så lägger ni till då ett varulager som skjuts in mellan de här attributen och så blir det jätteknasigt för att varustatusen blir beskrivning och ändra om. Då är det, jag kan tycka att det är dåligt skriven klient, man borde inte ha så, och andra sidan skulle man också kunna hävda att i det fallet så har ni förändrat API, det skulle ni inte ha gjort. Jag vet inte vad Mats tycker om just det exemplet. Att du utökar så att säga payloaden som du får tillbaka i samband med att du gör ett API-anrop. Så länge som man inte förändrar kan jag ju tycka liksom, det befintliga liksom ursprungligen man fick, utan man kanske lägger till så på till. Så behöver, då borde den ju så att säga inte breaka den koden som redan är skriven, om den är skriven på ett bra sätt. Precis. Ja. Så okej då. Exakt. Däremot, om vi bestämmer oss att oj, när vi gjorde det här så lät vi allt stå på svenska. Vi har beskrivning, men nu märker vi att det här börjar ju utländska användare använda. Det var ju jäkligt dumt. Vi behöver köra med description istället och title istället för titel. Ja, det är olika. Då kan ni ju inte bara börja byta om, för då kommer det ju som sagt att gå åt skogen för alla. I det fallet är det kanske vettigt att man tar ett helhetsgrepp, bestämmer sig för att det här kommer i den nya versionen, version 2, som vi lanserar parallellt, så vi har båda två igång samtidigt, fast på olika endpoints som vi ser här. De kan ju jobba mot samma, givetvis, datalager i bakgrunden. Vi kan säkert återanvända mycket av den koden, men vi får liksom ta beslutet att här behöver vi gå vidare. Exakt var de gränserna ligger, det är ju någonting man måste resonera fram. Och en sak som är jätteviktig i det här är kommunikation med slutanvändaren också. När ni sätter upp ert API och ni börjar registrera utvecklare som får API-nycklar, då är det ju inte helt ovanligt att ni också begär en e-postadress till exempel. Och den där e-postadressen, och det kommer ni märka också om ni registrerar er på API, så kan det ju vara så att ni helt enkelt kan få information om förändringar i API-et via den här e-posten då, uttryckta till er. Ett exempel kan ju vara till exempel att man bestämmer att, bara så att ni vet, version 1 av det här API-et kommer att stängas ner om 1,5 år. Och sen när det har ett år kvar så skickar man ut att observera det 1 år kvar eller något sånt här. Och sen så till sist så stänger man ner den där endpointen när man har gett tillräckligt många varningar. Eventuellt skulle man också kunna tänka sig att man lägger med någonting i responsen på det där API-et också. Men det är ju inte så säkert att alla kommer att uppmärksamma det eller se det. Så att det är väl bättre att man kommunicerar det där vid sidan på något sätt. Det där är väl, jag kan väl tycka att det är ett av de vanliga sätten att se versionshantering på. Man kan också välja att helt enkelt sätta en accept header från klienten där man får välja vilken version av API:et det man vill anropa. Jag vet inte, Mats, du som har använt fler API än jag, vilket har du upplevt som det vanligaste? Ja, den översta faktiskt, eller så är det den att den är lättast att se, så därför uppmärksammar man den på ett annat sätt. Men jag kan inte påminna mig att jag en header har talat om faktiskt vid något tillfälle vilken version det är som jag vill använda mig av. Och då är det ju säkert som så att om du inte talar om det så kommer du ju få den senaste versionen, skulle man kunna tänka sig. Då kan man ju också få problem om man inte uppmärksammar det och glömmer sätta den där headern, och sen helt plötsligt så uppdateras det här API:et till nya versioner, och då får man automatiskt den nya versionen. Så det får man ju se upp lite så att man vet vilken version man jobbar mot helt enkelt. Men för er del så kan jag ju tycka att den översta exemplet är väl det som är enklast, tydligast och lättast att implementera om ni skulle vilja implementera flera versioner av era API. Nu kan jag ju tycka att det kanske inte är lämpligt i den här examinationsuppgiften, för ni hinner liksom inte komma så långt så att ni får folk som börjar använda det här och sen också hinna göra nya versioner. Men det kan ju vara bra att ha krattat för det i alla fall, att det finns möjlighet att så småningom byta version, så att man tänker på det redan från början, för det är lätt hänt att man kommer på det efter ett år eller två. Det står ett kul begrepp här nere också. Det här vill jag bara nämna egentligen, för det här fanns med i de exempel som jag tagit förelagen för. Mats, vad står det där HATE och ASS för? Det är en kul förkortning, ska vi se om du sätter den.
Ja, det kommer jag ihåg, det bara för att tvåorna håller på med det här just nu. Men Hypertext as the engine of application state står det för. Det handlar helt enkelt om att man ser till att det är hyperlänkar. Jag kommer inte ihåg vad du sa nu. Jag tror till och med det kanske är hyperlinks as the state of... Nej, hyperlink as the engine of application state. Alltså, man ser till att applikationens state här, nu sa vi restfulness, det handlar ju om att det sker ett anrop till servern och servern kommunicerar tillbaka och sen har man glömt det här, vi har ingen session igång på något sätt. Sen blir det upp till klienten att komma på, jaha, vad ska jag göra som nästa steg? Jo, jag ska gå vidare och jag ska visa, jag ska ta bort, hur går jag vidare? Och det här ska vi försöka kommunicera fram och tillbaka på ett tydligt sätt, och då finns det något som heter HateOS som beskriver det här. Till exempel, säg att jag hämtar en produkt. Då får jag tillbaka produkten, men samtidigt så får jag också en liten dokumentation med hjälp av helt enkelt länkar som talar om hur gör jag om jag vill visa alla produkter, hur gör jag om jag vill visa den föregående produkten och hur gör jag om jag vill visa nästa produkt till exempel, skulle det kunna tänkas vara då. Man får URL tillbaka ungefär så på samma sätt som vi tittade här innan. Pausen i samband med att man skapar en task. Exakt. Okay. Ja. Så då, och då finns det beskrivet hur man bör kommunicera det här, vad de här fälten bör heta så att man inte hittar på egna namn för nästa objekt och så vidare. Så då finns det en lång och fin specifikation på hur man kan tänka kring det där. Och tanken bakom det där är väl att man skulle kunna tänka sig att man kan skriva generella klienter som kan bara gå till ett API. Och sen därifrån så kan den här klienten lista ut och visa någonting och ta bort och nästan bygga ett helt gränssnitt mot det här API-t utan att ni behöver skriva kod för det. Handlar ju ganska mycket om då att det här med maskin-till-maskin-kommunikation, att låta liksom maskiner kunna bygga upp mycket utan att vi behöver lägga oss i det. Men jag kommer inte att ta upp det mycket mer än så, men anledningen till att det är här, det är väl för att i HateOS så kan man då se till att styra användaren med hjälp av de här länkarna på något sätt. Säg inte mer om det, men det där kommer det mer om i tvåan sen. Då tittar vi på nästa här. Bild. Hur lång tid har vi på oss? 4 minuter. Det här är också intressant. Det här kan ni ju väldigt lätt eller ganska snabbt när ni skriver API råka ut för. Och det handlar helt enkelt om att ni vill ha olika typer av filtreringar på datan. Till exempel, ni vill hämta användare, men ni vill bara hämta en viss antal användare. I det här fallet vill ni hämta alla användare som är bosatta i Kalmar eller angett sitt i Kalmar bland sina properties. Man skulle ju kunna tänka sig att man filtrerar det där på klienten, det vill säga hämtar ut alla användare och sen på klienten så loopar vi igenom användarna och så filtrerar vi ut då till exempel bara de som har sitt i Kalmar. Men ja, testa att göra det på Facebook till exempel, att skicka ett anrop till Facebook och hämta alla användare och sen så filtrerar ni ut dem på klienten. Alltså det faller på sin egen orimlighet, ni måste kunna filtrera det här tidigare, va? Och det kan vi göra genom att ställa, och då sätter man på queries på det här sättet direkt i URL:en. Det är ju inget konstigt, va? Ni bara skickar med en city query, i det här fallet Kalmar, och sen så gäller det ju till e-kod att ni, när ni hämtar ut på den routern, hämtar ut en användare, så får ni också se till att filtrera beroende på vad som skickas in här. Och här får man ju också se upp och tänka på att det här är ju data som användaren kan påverka. Vi kan skriva in vad skit som helst där, så att det gäller ju att se upp lite när ni ställer frågorna mot databasen så att man inte gör något dumt där. Ja, och ni ser att man kan ju ha flera olika parametrar om man skulle vilja det och kunna kombinera dem. Det här får ni bestämma själva. Vad ska man kunna söka på allt? Ska man bara kunna söka på vissa delar? Ja, men det är ju upp till den som skriver API och bestämma vad det är man ska kunna filtrera på i det fallet. Har vi något att säga om filtrering, Mats? Nej, egentligen inte. Nej. Nästa. Alltså det beror på sådant, alltså från API till API, hur man väljer att implementera saker och ting. Jag menar, det finns ju fler saker som man kan fundera runt omkring när man utformar API-er. Som om du slår upp en enskild användare, ska du kunna få reda på dess användares alla adresser till exempel. Mm. Genom att slänga på efter användar-idet /addresses till exempel. Så jag menar, det stannar inte bara vid idet och frågeparametrar här egentligen.
Utan man kan konstruera rätt så komplexa URL:er i slutändan. Mm. Men återigen, det beror ju på ens problemdomän. Ja. Nästa steg som kan vara bra att känna till också, det är ju, nu har vi ju jobbat med ganska lite data, så vi har ju skickat all data om till exempel en användare då, har vi skickat ut till klienten, filtrerat och skickat ut, för det blir inte så himla mycket. Men vi kanske kommer att märka att vi om vi jobbar med väldigt mycket mer komplex data, så kanske det blir väldigt, väldigt mycket data vi måste skicka med. Bara kring ett objekt. Då kan man göra något som heter partial responses, och det kan skrivas på två lite olika sätt här. Ni ser det övre eller det undre sättet. Vår ju också lite på hur ni vill göra, men det här handlar helt enkelt om att tittar vi på det undre där, som är kanske det lättaste att läsa, så ser vi att okej, vi vill hämta ut användaren Ellen, men jag är bara intresserad av att få förnamn, efternamn och e-post. Och då blir det ju upp till er också när ni utformar API:et att hantera det där och se till att bara skicka ut den data som efterfrågas, så att ni inte skickar massa data i onödan. På en användare kanske inte är helt nödvändigt, så det kanske är ett dåligt exempel, men om vi har någonting som innehåller mycket, mycket mer, Mats var inne på att man har massvis med adresser, eller det kan vara att man har skrivit massvis med böcker eller någonting sånt här, hur många av de här böckerna vill vi egentligen ha? Är vi intresserade av allt innehåll också i varje bok, eller räcker det att bara få titeln? Ja, men det går ju att filtrera det där på lite olika sätt då. Har inte använt så speciellt mycket. Har du stött på den mycket, Mats, just partial response? Partial response, för om jag ska vara ärlig, så var det första gången jag har sett det. Nej, jag har inte sprungit på det, men däremot kan jag väl säga så här. Det här är ju någonting som man definitivt, när man sysslar med rest API:er emellanåt, saknar, eftersom API:er ibland, i alla fall de som jag använder mig av, är väldigt pratiga, och jag är kanske bara intresserad av ett par uppgifter. Då kanske man kan välja andra vägar att gå. Precis. Än att använda rest API:er. Det finns ju andra tekniker som är lite nyare. Jag kommer till det strax. Precis. Den sista som du definitivt har stött på, som man nästan alltid stöter på, det är vad heter det på svenska? Pagination, säger man det? Ja, man säger det. Pagination på engelska. Paginera brukar vi säga. Se till att paginera dina... Det låter jättekonstigt. Men vad det handlar om helt enkelt att vi måste ju tänka på det här Facebook-fallet återigen. Vi har miljoner användare. Om vi skickar och vill hämta alla users, det håller inte. Vi kommer få ett sånt respons tillbaka, så att det är alldeles för stort. Utan då brukar man ju begränsa det här. Det är väl rätt så vanligt att man kanske ger max 100 eller 25 som det står här då, tillbaka i varje respons. Då ser vi att för att då kunna, om jag bara skulle anropa slash users här, då skulle jag antagligen få 25 användare tillbaka, och det skulle vara de första 25 användarna kanske. Och då får vi ju titta i dokumentationen och se hur ser det här ut egentligen. Och då kanske man ser där att det här responset, det ger bara de första 25. Om ni vill ha fler, så får ni ställa det. I vissa fall så kan man då ställa en limit på hur många man ska hämta. Och då kanske det står att den högsta du kan sätta limiten på är, vad ska vi ta, 100 kanske. Så helt enkelt, det max du kan hämta på en och samma gång är 100 användare. Du kan inte hämta fler användare. Och det är ju för att annars skulle de här responserna så småningom bli så stora så de skulle påverka servern väldigt negativt. Och då får vi jobba med någonting som heter pagination här. Där man helt enkelt får tala om, kanske som i det översta exemplet, att jag vill hämta sida 3 och jag vill hämta 25 i det fallet. Då får jag då får jag ju nummer, vad blir det? 51 till 75 i det fallet. Eller 50 till 75 kanske det blir. Nu blir jag lite förvirrad här på vilka som inkluderas. Men ni förstår principen i alla fall. Det kan ju också vara som så att man kanske sätter start, som vi ser på nästa. Det här är olika. Det här är ju lite, det finns ingen standard som sagt, så att alla gör lite olika. Så här är bara tre olika sätt att visa samma sak på. Men det kan vara som så att man sätter start 100, count 25. Ja, men då får vi räkna med att jag får nummer 100 upp till 125 i det fallet. Tillbaka den här responsen. Så får vi ju hantera det i vår klient och spara undan vilka har jag hämtat nu. Och så får man ju ligga i en loop och så får man göra ett anrop. Vill jag hämta alla, ja då får jag ligga i den där loopen ända tills dess att jag inte får någonting tillbaka. Eller ett tomt resultat. Men det kanske är väldigt sällan man vill visa allt. Det bör ju också vara som så kanske att man kan helt enkelt fråga här om hur stort är det här datasättet, att man kan få reda på det på något sätt. Ofta så får man reda på antalet
poster så att säga redan med den första som man hämtar. Så kan man själv lista ut sen då eller skriva kod för det, så hur många man hämtar. Ja, precis. Lägga ut i gränssnittet. Om ni ser de 25 första, sen så ser ni att det finns då knappar för nummer sida 2, sida 3, ... sida 57. Så då har man helt enkelt bara räknat ut, lagt ut knappar för det här. Klickar jag på den sista sidan i den här listan, då görs ett nytt anrop där offsetten är satt, så att jag får just det svarsalternativen då. Det här kan ju vara intressant då när man bygger ett grafiskt gränssnitt runt omkring det här, men man råkar ju ut även här med paginering egentligen, om du bara ska konsumera så att säga, samla på en massa data. Så får man göra anrop lika många gånger som krävs för att läsa ut all data. Det är väl sällan som man sitter med sådana datamängder så att det blir miljontals poster egentligen. Men ofta så är den ju strypt så att man max kan hämta 100 i stöten. Och jag menar, och kostar det inte så mycket att bearbeta resultatet som får tillbaka, varför inte lägga sig på maxgränsen? Men ibland kan man ju faktiskt behöva anpassa det där så att man inte sänker sin egen applikation om annat. Om vi tittar på den här applikationen ni ska skriva, Mats, nu kör vi lite bara improvisera här, men jag tänker så här att paginering kan jag tycka är, om det är någonting här man ska implementera i sitt API, så är ju paginering nummer ett. Håller du med? Ja, visst. Ja, vad bra. Fan, var du ute efter diskussion? Nej, jag bara tänkte att, alltså, att det här, alltså filtering och som du sa, partial response, det kanske man inte ens stöter på. Så att, ska vi prioritera det här, så paginering är kanske någonting man bör kika på, medan filtreringen och partial response, alltså, är någonting mer av de här tre så definitivt ja. Men det är inte det första. Nej, det finns inte. Utan det är väl att få ett fungerande API, såklart. Men sen så rate limit definitivt. Ja, alltså. Precis. För man vill ju inte att någon ska sänka det som man har skrivit ihop. För då spelar det ingen roll hur bra det är. Precis. Nu kan man ju börja diskutera här då. Alltså, det verkar ju nästan som att det enda vi gör här, det är att vi tar och skickar den här datan som finns strukturerad i databasen, och så tar vi den och så bara skickar vi vidare den till klienten. Hade det inte varit lättare om klienten hade jobbat direkt emot databasen? Jo, det hade det ju. Alltså, jag har ju skrivit sådana här typer av applikationer, administrativa sådana som man faktiskt har just med kurser att göra. Men det var när vi hade GitHub en gång i tiden. Där jag kanske var tvungen att göra flera nästlade API-anrop för att få tag i det, allt datat som jag behövde. Så för att, så att säga, skapa en post med data som jag var intresserad av liksom, och bearbeta vidare, så var jag kanske tvungen att göra 5-6 API-anrop. Tänk så smidigt det hade varit om jag bara behövt göra ett enda anrop och fått specialbeställt exakt det datat som jag var ute efter. Precis. Och om vi skulle göra det mot Mongo, så skulle det i praktiken betyda att vi skapar ett konto på MongoDB i en molntjänst, och så får våra applikationer ansluta direkt emot det. Vad vi snabbt kommer att märka, det är att sådana här saker som rate limit och sådär är nog rätt knöligt att implementera. Säkerhet, inloggning, allting, det kommer inte att skala riktigt, så vi kommer inse att vi behöver det här lagret emellan. Alternativt då den teknik som jag misstänker att du fiskar efter här, om vi byter slide, som helt enkelt heter GraphQL då, som är egentligen ett sätt att beskriva allt det här jag pratade om i slutet. Ni ska se, nej, jo, där. Allt det här jag har pratat om med rate limit, med, inte rate limit, men filtrering, paginering, alla de här bitarna finns liksom färdigt och klart inbyggt. GraphQL är inte ett REST API per se, men det är väldigt, väldigt nära och det är väldigt lätt att använda. Skillnaden är att istället för att skriva då GET-förfrågningar på det klassiska sättet, så skickar vi frågor på speciellt format, och ni ser det här. Om Mats, om du hovrar den där, så finns det någon play-knapp så du kan köra den där. Det är en liten film, jag fick inte till med inbäddning av en GIF nämligen. Så ser du att när man ställer frågor mot det här, så lägger man bara till, vad är det jag är intresserad av här? Jag är intresserad av vissa grejer på den här heroen, och då automatiskt så kommer det här API-et att svara tillbaka med den data vi är intresserade av, så det är väldigt, väldigt lätt att filtrera ut exakt det vi vill ha. Vi kan också konstruera frågor här som att okej, vi vill ha alla hero och
alla filmer som den här specifika superhjälten är med i, så kan vi bara lägga på det och då automatiskt så får vi ut de här grejerna ifrån databasen. Så att det blir som ett, egentligen kan man väl säga att GraphQL är nästan det här lagret som vi skriver, fast lite intelligentare och standardiserat då. Och det här är väl någonting som kommer mer och mer, ser man. Det är väldigt, väldigt vanligt idag att man har både ett REST API och ett GraphQL API, inte alls ovanligt. Alltså jag, det här är ju någonting som är superintressant att gräva sig ner i framtiden, tycker jag. Ja, det kanske jag redan har framgått när vi pratade lite om JavaScript-grejer här runt omkring nyår då, vad som var på gång och sånt. Det här var nog det som jag var mest intresserad av, och det är just av den här anledningen. Egentligen kanske jag ska säga två anledningar. Dels att man får kontroll över payloaden, det vill säga datat som jag får tillbaka. Jag får inte tillbaka massa onödigt skit rent ut sagt som jag inte är intresserad av, utan jag får verkligen bara det som jag frågar efter. Och istället liksom för att få tillbaka objekt med hundratals egenskaper som än den ena är mer ointressant än den andra för mig, så kanske jag bara få ut namnet och alla filmer som den, i det här exemplet till exempel, som Luke Skywalker så att säga förekommer som en karaktär. Med ett skott bara gentemot webbtjänsten då. Kanon alltså. Får ni använda det här på den sista labben? Nej, det får ni inte. Ni ska få skriva ett REST API. Det är fortfarande en pedagogisk poäng med att göra det och känna till REST API. Kommer ni att få använda GraphQL framöver efter det? Absolut. Det kommer ni att få göra hur mycket ni vill. Och jag, utan att ha satt den kursen helt på pränt, så kan jag nästan garantera att i årskurs 2 så kommer vi ha en labb kring det här också, när vi kommer in på fortsättningskursen till den här kursen då, som heter webben som applikationsplattform. Så att ni kommer att få titta på GraphQL. Absolut. Men inte nu. Utan nu fokuserar vi på att skriva det här då på ett lite mer klassiskt sätt.